Minst åtta personer har dött och minst 20 skadats efter en jordbävning i nordvästra Kina. Enligt det kinesiska jordbävningsministeriet ska skalvet ha uppmätts till 5,5 på skalan på 8 kilometers djup, skriver Reuters. Vittnen berättar också att flera mindre efterskalv har känts. Över 180 hus har kollapsat och många byggnader har skadats. Skalvet inträffade i Tashkurgan i provinsen Xinjiang tidigt på torsdagsmorgonen, lokaltid. Jordbävningar är vanliga i området, men oftast blir det inga större skador.